I started listening to this song way before it became viral because it was a crossdresser and I was crossdressing in the video. That was a Sigma male song. Mycket automatiseras, det är få knapptryck och du får en översikt väldigt enkelt I systemet. Hela processen går mycket snabbare och mer automatiserat och jag har mer tid att spela golf kanske.